Tjena folket, idag så ska vi kringa på mina sommardäck, sommarfälgarna och göra mina bromsar. Klockan är typ 10:30 och du har sovit 2 timmar och jag har sovit också några timmar. Båda är trötta och alltihopa, men här har ni, dessa är klara. Så ja, nu vi håller på och greja och skit. Sen jag kommer filma lite mer också sen när vi kör på bromsarna och grejer. Så vi kommer denna bulten här, så sitter det 2 bultar här bakom och då går hela åket av. Här är bakomhåsarna. De ska vi inte byta den här gången. De klarar sig lite till.
Perfect, perfect, perfect.